bytt klubb här under landslagslägret till Bologna. En gammal klassisk svensk klubb. Ja, precis. När det blev klart igår, så att, det är jätteskönt. Det är väl både Klabbe och Kenneth Andersson som har spelat i Bologna tidigare, va? Ja, precis. Och sen Mikael Antonsson var där. Jag undrar om inte Ekdal också var där. Och sen nu Emil Kraft. Ja. Så att, det känns jättebra. Du lämnar Serie B för Serie A. Hur viktigt var det för dig, känner du? Jag tror det var viktigt för att få spela på den högsta nivån och fortsätta göra det. Och det är väl... Nej, jag tror det är jätteviktigt för min karriär. Ny landslagstränare. Hur är känslan här? Jag tycker det är bra. Janne har visat en tydlig ledarstil och vad det är han vill göra. Vill att vi ska göra. Och jag tycker det, än så länge känns det jättebra. Känns det som att alla är med på lika villkor nu och kämpar om varje plats? Eller känns det som att någon är uttalad redan på mittbacken till exempel? Det vet jag inte. Alltså, alla kommer ju hit här och vill spela. Så är det ju. Sen vem som gör det, liksom det får vi se. Men jag tror alla som är här är glada att vara här. Och sen så självklart att någon ligger bättre till för att spela än någon annan. Så är det. Så. Ni ska ut på lite äventyr nu, va? Vad är det som händer? Vet du då? Nej, vi ska på någon aktivitet här nu ut på skärgården. Och så... Jag vet inte riktigt vad som händer, men det är någon slags teambuilding-aktivitet. Bo på vandrarhem har vi hört, och ni ska laga egen mat. Jaså, ja, det vet du mer än jag. Ska det bli spännande? Ja, det blir säkert spännande. Det blir kul. Vad drar du till med då? Pasta bolognese, eller? Ja, det är väl det jag kan.